Du ska vara väl välkommen tillbaka till Minecraft. Förresten, så där börjar inte mina intron. Förlåt mig, förlåt så mycket. Tjena, tjena kompis och välkommen tillbaka till Minecraft fredag. Idag så ska vi bygga en fiskebod. I förra avsnittet så byggde vi klart det här tornet som ser ganska så schysst ut, tycker jag. Vi byggde också en stor snygg snubbe i... Dude, nu gick jag på en nit här. Hur ska jag komma upp? Så här. Vänta, kan jag få ut... Kan jag få ut lövblock i vatten? Jo, det kan jag. Men vad fan händer nu då? Kommer mitt vatten dö? Nej, det gör inte. Det är andra gången jag trillar ner den där fucking brunnen. Jag lukar iväg den där killen här nu förresten. Han har för lång dick alltså. Men jag fuskar fram lite tråd så ska jag kunna göra fiskespön, för jag har ju inte fiender på. Usch nej. Och vi drar hit till det här stället. Det är lite tomt här på vägen kan man säga. Jag behöver sätta ut någonting här emellan tycker jag. Någonting snyggt. Jag vet inte riktigt vad, men här finns det vatten hur som helst. Och här skulle man kunna fiska. Eller också fiskar man här ute vid havet. Jag har lite svårt att bestämma. Vilket ställe vill man fiska på egentligen? Havet eller ån, vad ska jag säga. Havet. Ja, jag vet inte riktigt. Jag tycker vi blir... Jag trillar ner det här stora hålet. Är det flugsvamp? Japp. Flugsvamparna är lite buggigt animerade kan jag tycka. De borde se ut som riktiga svampar. Inte som ett jävla kryss med svampdelar. Jag tror det blir bra här faktiskt. Och vi behöver först bygga en liten bod då alltså. Och då kan vi börja med att gräva ut lite här. Nu har inte jag så här riktigt koll på huvudet hur det här ska se ut. Men jag kommer på någonting på improvisation. Kommer min spada att dö jättesnart förresten. Som alla vet så dör spadar. När de används så mycket. Hur blir det här egentligen? Okej. Gräva bort mycket, mycket mer. Men jag har väl ingen spade på mig just nu. Däremot så är det nog ganska så lätt att crafta den, tror jag. Har en craftomat här i närheten. Det har vi faktiskt. Ingen skylt på den som säger craftomat. Det måste vi nog åtgärda direkt där, alltså. Sätter den här. Sådär sa det. Jo, förresten, vi kör så. Craftomat. Sådär. Med K, det är splendid, vet du. Vi behöver... crafta ett par spadar tycker jag. Först måste jag pinna förresten, för jag la djur alla kommer jag på. Fyra stycken pinne. Spade. There we go. Jag kan säga att nu sitter jag och snyter, men jag kan säga att jag är en sån där snubbe som... Jag förstår inte hur folk kan klara sig utan papper hela tiden. Eller jag förstår det egentligen. Folk har inte problem med rinnande näsa 24-7, men jag har det. Enda gången då min näsa inte rinner, det är när jag sover. Då är det lugnt. Men annars vet du, då blir det till att torka näsan hela tiden. Jag kan inte få stopp på rinnandet. Jag menar, jag kan inte gå en timme utan att ta upp snytpappret. Och det är inte så att jag fräser för att det är lite slabbigt. Jag tycker inte det hjälper att fräsa förresten. Utan jag tycker att det kommer bara mer och mer och tar aldrig slut. Det är som är ganska disgusting tycker jag också. Så jag bara torkar bort det som liksom kommit ut. Snabbt och så. Men ja, jag är liksom... På vintern är jag snorig för att det är för kyl och på sommaren är jag snorig för att... slämmig kan man ju säga, så låter det finare. För att det är pollen ute. Och så är det bara att jag har en dålig näsa, men jag kan säga vad jag också har dåligt. Jag har dåligt svalg för att jag kväljer när jag ska käka bröd och borsta tänderna och hostar. Det är ett litet problem kan jag tycka. Nu som helst, jag har gjort en liten missbedömning här. Vi är på mängden med trä faktiskt. Så det blir lite skogshuggning och det passar ju bra att vi är nära här till skogen också. Har vi yxa på oss? Jag har ju yxa på oss. Excellent. Och vi skulle kunna bygga det här i ett annat träslag den här gången. Skulle kunna bygga det här i ek. Det tycker jag att vi faktiskt gör. Så nu blir det trädhuggningar. Jag såg förresten en Minecraft Let's Play en kille som heter Andy Wilson. Jag tyckte... det var ganska hilarious faktiskt, för att dels så andades han så jättetungt under hela jäkla Let's Playen. Och så failade han ashårt också, fiender igång och han liksom, han byggde för sent så att han inte fick sitt hus klart. Så blev han över, han blev anfallen lite fiender. Jag tror han spelade en del på typ 15 minuter, men det är liksom, han byggde ingenting på den tiden. Det var ganska hilarious. Det är kul också att se hur folk failar, måste jag säga. Alltså de här träden är helt invuxna kan jag säga. Så ja. Men till den här fiskeboden, vi kommer inte behöva så mycket trä, det är jag säker på. Utan vi kommer bara behöva en måttlig mängd. Så vi får inte stå och hugga här i evigheter eller.
Det är ganska fint här med den lilla dammen här också, tycker jag. And there we go. Och så kör vi ett träd till, för det kan gå åt 4, 8, 12, 16, 20. Så, då kan vi konvertera det här och se hur mycket vi får. Hopp. Okej, en stack och nästan en hel stack till. Ett äpple förresten. Växer det äpplen på ekar eller? Rätta mig om jag har fel, men det gör det verkligen inte. Ett till äpple. Gud, så roligt. Kan man plantera äpplen? Kan man göra äppelfrön? Det vore coolt ifall man kunde alltså. Så vi har lite bygge att göra nu. Det här gränsar till vinterlandskap förresten. Det här är vår sommarstuga med aslång brygga helt enkelt. Men det ser inte så somrigt ut här som att det är vinter precis mitt emot. Men jag vet inte, det kanske är en jättestor klimatförändring på vägen. Så då behöver vi ha vägg här. Bort. Okej, då gör vi så här. Så. Så ska man en öppning här också. Den får nog gå ut lite i vattnet. Jag har lite svårt att tänka just nu för att det är så trångt också. Vi får börja här i vattnet. Så. There we go. Så kör vi hitåt. Sen där släpper du egentligen inte göra då, men för att det kommer inte synas i alla fall att det är vägg här. Men då kör vi på vägg här också. Jag tyckte jag såg ett slem där i bakgrunden, men det var det ju inte. Junte, så blir det man ska säga ju och inte samtidigt. Och jante då, blir man ska säga jag och inte samtidigt. Jag, inte, jag, jante. Det gjorde jag inte. Så blir det så för mig hela tiden. Och jag vet att det blir så för fler människor också, för jag hör det jämt. Nonstop, bort med det grise. För det är F alltså. Otrevligt av honom att komma och störa, tycker jag. Kanske otrevligt av mig att slå bort honom förresten. Okej, okay, sådär. Alltså det är som sagt, det får inte vara så jättestort där. Men det där tror jag blir lagom. Hur stort blir det här egentligen? Det blir så stort. Men det, som sagt, det ska inte vara så stort. Så. Fopp, fopp. Fopp, fopp. Och det, jag kan säga att det är verkligen, verkligen, verkligen kul att bygga det här spelet. Det flyter på så snabbt. Det är väldigt roligt och enkelt. Med mer trä. Får jag den, kommer den här räcka. Vi kommer kunna göra väggen i alla fall, jag är ganska säker på. Var är solen någonstans? Den är på väg ner nu. Japp. Nu jag ska snart fuska fram ett regnväder igen. För jag vill fan ha ett regnväder en gång till. För jag säger bara, det är så sällan det regnar i den här serien. Det är ju för Minecraft. Regn är sällsynt. Det är bara för att de på Mojang hatar regn alltså. Det gör faktiskt de flesta. De flesta tycker att det är miserabelt, grått och tråkigt med regn. Det gör precis tvärtom. Jag tycker det är jättehärligt. Det regnar som fanken idag kan jag säga. Stört skur ute. Skur och skur, det är nonstop regn. Jag har varit ute i en hel del idag redan, njutit idag det, så jag tycker det är nice. Och japp, vi klarar slutföra väggen. Nu är det perfekt höjd där tycker jag. Så får vi ha en dörr. Så frågan är vilken sida dörren ska sitta på. Vi kanske får gräva lite här tror jag. Gör en trappa liksom ner. Sådär. Okej, vad säger som det här då? Gå bort lite extra här också tycker jag. Sen får det gärna bli gräs här också, för att det ser lite trist ut när det är så här bara jordigt, tycker jag. Sen hur blir det här egentligen? Bort med det, bort med det, bort med det. Men jag hade vägen ner här till sommarstugan och fiskeboden. Kanske att ingången skulle vara här, så det kanske skulle se trevligt ut förresten. Det får bli en snygg. Vi kan säga två dörrar här förresten. Vad gör det liksom? Men en dörr här till exempel. Det ska vara en dubbeldörr här kanske. Det är lite träskivor till övers. Och det är snart dags att ta en paus igen. Men först ska vi crafta en dörr. Vi har lite trä. Se vad cool vår värld har blivit här egentligen under alla dessa avsnitt. Riktigt, riktigt, riktigt coolt. Dörrcrafting for the win. Och där så har vi två stycken dörrar. Det är egentligen, skulle du vilja bo i Minecraft? Kunna bygga så här enkelt? Jag tror inte jag skulle vilja bo i den här världen, för det skulle suga ganska hårt tror jag. Hur ska man kunna spela DDR då egentligen? Men att bygga, liksom kunna åka till sån här värld ibland och bara liksom bygga och sådär. Så länge det inte finns creepers, för jag vill inte bli självmordsbombat av någon jävla creeper alltså. Det hade sugit ganska hårt. Jag tänker göra så här, att jag tänker gå och sova. Och sen så tänker jag farma lite mer trä i pausen så du slipper se det.
Och sen i nästa avsnitt så bygger vi vidare på det här bygget. Och förhoppningsvis så kan vi bli klara med det också. Och sätta igång och fiska lite för första gången. Så prenumerera gärna så ses vi nästa vecka. Och ha det asbra kompis. Hej då!